Hej och välkomna till den här föreläsningen som kommer att handla om stormaktstiden. I den här föreläsningen så kommer jag att fokusera på Karl den 12:e och stormaktstidens slut. Så om du vill veta mer om de sakerna, tja, då har du kommit rätt. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag är utbildad SO-lärare. Som vanligt också så kommer jag avsluta föreläsningen med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men låt oss börja med Karl den 12:s uppväxt och barndom. Vad vet vi egentligen om honom? Jo, vi vet att han föddes år 1682 på ett slott som heter Tre Kronor. Och han var då son till Karl den 11:e. Vi vet också att han inte var likligt språkligt begåvad som exempelvis Gustav den 2 Adolf eller drottning Kristina. Istället så var han mer intresserad av att strida och slåss. Så han fäktades väldigt ofta som ung och man vet att han sprang runt där på slottsgården med sin lilla värja och sina små stövlar och sin kappa. Som ni också kan se på bilden här. De finns bevarade. Och man tror därför att han fick smeknamnet Soldatkungen väldigt, väldigt tidigt. Och det skulle sedan vara ett smeknamn som följde med honom hela livet. Men när hans pappa Karl den 11:e dog så kunde inte Karl den 12:e ta över makten i Sverige. Därför att han var inte tillräckligt gammal. Man var tvungen att vara 15 år gammal för att ta över. Då räknades man som vuxen. Och det här gjorde att Sverige hade en kort period av ytterligare en sån här förmyndarregering bestående då generellt av olika adelsmän. Som behöll makten i ungefär då 7 månader. Fram tills dess att Karl den 12:e fyllde 15 och han fick ta över kronan. När han tar över kronan så är Sverige i ett väldigt kritiskt läge. Sverige blir nu attackerade av Danmark, Polen och Ryssland samtidigt. Precis som många gånger förr. Och återigen så förväntar sig de här länderna att Sverige ska bli en sorts lätt match, ett enkelt byte. Och egentligen så är det ett ganska konstigt antagande med tanke på att Sverige gång på gång har bevisat att trots att vi har flera gånger soldaterna emot oss så kan vi ändå spöra dem. Vi har ju knäckt Danmark tidigare. Vi har knäckt Polen tidigare och vi har till och med knäckt Ryssland tidigare. Men ja, generellt så är Sverige ett ganska fattigt land. Men trots att vi är fattigt och inte har jättestor befolkning så kan vi ändå få fram ganska många soldater. På grund av då reformer som exempelvis Gustav II Adolf gjorde men också Karl den 11:e. Och det gör att Sverige nu mobiliserar armén. Och man kallar nu också armén för Karolinerna efter att vi har haft så många kungar som har hetat Karl. Så som då exempelvis Karl den 10:e Gustav, Karl den 11:e och nu Karl den 12:e. Så armén sätts in. Och Karl den 12:e bestämmer sig för att han ska själv leda armén i strid. Och först så bestämmer han sig för att krossa danskarna. Han marscherar därför med sin armé mot Köpenhamn och han intar också staden. Det här gör att Danmark tvingas att kapitulera och ge upp. Så nu är det bara ryssarna och polackerna kvar. Och när Karl den 12:e har tagit Köpenhamn, då har ryssarna börjat belägra en stad som heter Narva. Och den ligger som sagt på gränsen mellan svenska Estland, svenska Ingermanland och Ryssland. Och ryssarna är väldigt intresserade av framförallt Ingermanland, Estland och Livland. I och med att de vill få större tillgång till Östersjön. Så egentligen är det ganska logiskt att ryssarna börjar attacken av Sverige just vid det här området. Men när den här belägringen av Narva börjar ske, då bestämmer sig Karl den 12:e för att inte gå på Polen utan istället ta armén till Narva så fort som möjligt. Och trots att svenskarna bara är 10 000 så bestämmer sig Karl den 12:e ändå för att ge sig in i matchen och försöka knäcka ryssarna. Så 10 000 svenskar ställs mot 37 000 ryssar vid slaget vid Narva år 1700. Och ni ser nu att ryssarna är nästan 4 gånger så många.
Ändå så blir det här en seger för Karl den 12 och svenskarna. Genom en väldigt briljant militärstrategi som gick ut på att skrämma motståndarna så lyckades man. Det man gjorde var att man gick fram med soldaterna, man besvarade inte ryssarnas eld utan man bara fortsatte marschera ända tills man stod tätt in på fienden och då la man av världens jävla salva. Det här gjorde ju då skotten mycket mer effektiva plus att när man gör det så blir ryssarna liksom livrädda. Varför stannar inte svenskarna och skjuter? Varför går de trots att soldater stupar? De kunde liksom inte riktigt förstå det här. Men strategin som sådan var jätteeffektiv. Vilket gjorde att slaget vid Narva brukar ses som en av de största segrarna i Sveriges historia. Då svenskarna, trots att de var nästan 4 gånger så få som ryssarna, ändå vann. Och efter att Karl den 12 har spöat ryssarna så bestämmer han sig för att gå och knäcka Polen. Alltså visst, ryssarna har fortfarande inte kapitulerat, de har fortfarande inte gett upp och, som danskarna. Men de är fortfarande inte samma hot som Polen. Det här gör att Karl den 12 går nu ner med sin armé, han knäcker Polens armé och han tar staden Warszawa. Det här gör att även polackerna blir tvungen, precis som danskarna, att ge upp och kapitulera. Så danskarna har gett upp, polackerna har gett upp, det är nu bara ryssarna kvar. Och trots att ryssarna ledde det här svidande nederlaget vid Narva så har Peter den store en plan. Han tänker modernisera ryska armén efter Sverige. Så han använder svenska strategier och svenska modeller när han gör om ryska armén. Han skaffar också in ännu fler soldater, ännu mer kanoner och så vidare. Det här gör att trots att Sverige vann vid Narva så är ryssarna fortfarande mycket, mycket starkare. Dessutom så använder sig ryssarna av en strategi som heter den brända jordens taktik. Vilket går ut på att bränna jordbruket, bränna matförråd och också eventuellt byar och hus. Så att svenskarna inte kan sova, de har ingenting att käka. Så att så många av dem som möjligt ska svälta ihjäl, frysa ihjäl och så vidare. Och generellt så är det en väldigt framgångsrik strategi. Och den har ju använts inte bara mot Karl den 12 och svenskarna. Utan även exempelvis mot Napoleon och sen Hitler under andra världskriget. Men Karl den 12 vet att han måste nu få till ett avgörande slag mot ryssarna. Alternativt ta Moskva för att de ska ge sig ur matchen och ge upp. Men som sagt, man ska inte underskatta ryssarna. För ja, Sverige vann vid Narva, men Peter den första eller Peter den stora har moderniserat nu den ryska armén. Och det här gör att Karl den 12 bestämmer sig för att provocera fram en attack vid en stad som heter Poltava. Som ligger då inne i Ryssland, ni ser på kartan här vart pilarna tar slut någonstans. Och där skickar också då såklart Peter den första sin armé. Så där blir det ett väldigt stort slag mellan den svenska armén och den ryska armén. Ett till problem för svenskarna förutom att de är färre än ryssarna är att Karl den 12 inte kan strida och vara delaktig på samma sätt som han var vid slaget vid Narva därför att han har blivit skadad i benet. Det här gör att han blir tvungen att ligga ganska långt bort ifrån själva slaget och därifrån ge order. Vissa säger på en bår, andra säger på en filt, andra säger liksom på en kappa. Men vi vet att han inte var delaktig i slaget därför att han var sårad. Och det här slaget vid Poltava sker då år 1709. Och då är det 30 000 svenskar mot 75 000 ryssar. Så ryssarna var mer än dubbelt så många fler. Dessutom så har de mer än 3 gånger så många kanoner. Svenskarna hade ungefär 30 kanoner mot ryssarnas ungefär 100 kanoner. Dessutom så har ryssarna en bättre strategisk position därför att de har själva staden Poltava. Vilket gör att de dessutom kan skydda sig lättare än svenskarna kan. Och när nu det här slaget sker så börjar Karl den 12:s generaler att missuppfatta vad han vill och säger. I och med att det är så långa avstånd mellan där han ligger och där slaget sker. Och det här leder till en katastrof för svenskarna. Så Sverige förlorar slaget vid Poltava år 1709.
Man räknar med mellan 8 till 10 000 döda svenskar och hur många som tillfångatogs varierar jättemycket. Vissa historiker säger bara 2-3 000, andra säger mer än 20 000. Men i och med att vi vet att större delen av Karl den XII:s armé försvann efter det här slaget så tror jag på historikerna som anser då att kanske mer än 20 000 blev tillfångatagna. Men ni ska veta att siffrorna varierar beroende på vilken historiker man använder sig utav. Men oavsett hur man räknar antalet fångar så var Poltava en katastrof för Sverige. Karl den XII lyckas fly till Turkiet och han försöker där få den turkiska sultanen att attackera Ryssland. Problemet är bara det att de här försöken misslyckas. Man brukar prata om kabaliken i bänder och han tvingades sen fly hem till Sverige igen efter många försök och lång tid. Så i Turkiet gick det inte riktigt som Karl den XII ville. Och när han väl sen lyckas ta sig hem igen till Sverige så är det kaos här. Det är för att när vi inte spöade ryssarna vid Poltava så har Danmark och Polen bestämt sig för att attackera Sverige igen. Plus också att man har även fått Preussen, det som sen skulle bli Tyskland, att attackera olika områden i Tyskland, bland annat Pommern. Så Sverige är nu under attack från flera olika håll. Och Karl den XII, liksom, han försöker då arrangera någon sorts försvar på massa olika fronter samtidigt. Men det är svårt. Och för att dessutom håna svenskarna så har Peter den första, eller Peter den store nu av Ryssland, bestämt sig också för att bygga en helt ny stad på svensk mark. Så när alltså Sankt Petersburg börjar byggas, då sker inte det på rysk mark egentligen utan på svensk mark. Men ryssarna vet ju att i och med att det är ganska säkert att Sverige torskar det här kriget så kommer de få tillgång till den här marken och då kommer istället staden att ligga på rysk mark. Och ja, det skulle sen faktiskt också bli så. Dessutom så skulle Peter den första göra om, alltså huvudstaden i Ryssland, från Moskva till Sankt Petersburg. Därför att han ansåg att den staden var finare och mer viktig. Och Sankt Petersburg skulle sen vara rysk huvudstad under ganska lång tid. Vad händer då med Sverige och Karl den XII? Jo, i och med att Sverige attackeras från flera olika håll bestämmer sig Karl den XII för att satsa allt på ett kort. År 1718 så attackerar Norge för att få det som kompensation för det här misslyckade nordiska kriget. Men när han är vid en fästning som heter Fredriksten så får han en kula i skallen. Och då är frågan, var hans egna soldater som sköt ihjäl honom eller var det norrmännen? Historiker har diskuterat det här, tittat på det på olika sätt och de bråkar generellt än idag fortfarande om det. Vissa säger att enligt vinkeln så borde det ha varit hans egna soldater som sköt den, enligt andra historiker så ja, han var istället vid den här positionen då och därför är det mest sannolikt att det var typ norrmännen eller danskarna som gjorde det. Så man diskuterar fortfarande. Men han dog alltså år 1718 när han försökte ta Norge. Och i och med det så har ju Sverige ingen stormaktstid längre. Vi har förlorat jättemånga områden till Danmark, till Polen och till Ryssland. Och ja, även om ryssarna ockuperade och belägrade hela Finland så fick vi i alla fall behålla Finland. Men Sverige var inte nu längre en stormakt. Estland och Lettland försvann. Områden i Tyskland försvann. Och så vidare. Så när Karl den XII har dött, då brukar man säga att Sveriges stormaktstid är över. Den startade alltså med Gustav den andra Adolf, olika erövringar i Tyskland, men den slutar alltså i ett misslyckat försök att försöka då ta Norge. Men egentligen så kan man också argumentera för att Sveriges stormaktstid redan var över då Sverige förlorade slaget vid Poltava år 1709. Efter att Karl den XII har dött så får vi en ny drottning, vilket var Karl den XII:s syster som heter Ulrika Eleonora. Och hon bestämmer sig också för att Sverige inte längre ska vara en sån här militärstat som Karl den X, Karl den XI och Karl den XII ville, utan vi ska bli en demokrati. Enväldet ska avskaffas. Vi ska inte längre ha en kung eller drottning som styr och bestämmer allt, utan folket ska få makten. Och därför så inleder Ulrika Eleonora det någonting, alltså en period som man brukar kalla för frihetstiden i svensk historia.
Men jag hoppas nu under den här föreläsningens gång att ni har lärt er mer om Karl den 12 och hur stormaktstiden faktiskt tog slut och varför det gick som det gick. Och ja, om man skulle jämföra alltså stormaktstiden med någon händelse idag så skulle man kunna se det som att hade lika många svenskar dött idag som under stormaktstiden, då hade 500 000 svenskar dött idag. Och när väl olika historiker åkte ut på landsbygden och gårdarna efter kriget så fanns det mycket fler kvinnor än män. I och med att så många män hade dött som soldater i ja, olika slag och i sjukdomar och så vidare. De källor jag använder utav för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat SO-seriens bok Historia av Elisabeth Imansson, Robert Sandberg och Mattias Tordai, Militärhistoriskt bibliotek, Perspektiv på historien av Lars Hans och Örjan Nyström, Historisk dokumentär, Sveriges historia, Martin Timell och Dick Harrison och Historisk dokumentär, 30-åriga kriget, Sveriges skräckvälde i Europa, del 1, 2, 3. Är det så att du fortfarande undrar över någonting så kan du alltid lämna en kommentar, du kan alltid skicka ett mail till mig så lovar jag att kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge hörni. Hej!